Ska vi titta på A igen? Vi har ju 4x upphöjt till 2. Det betyder att vi måste göra det om till 1. Så dividerar ju alla med 4. Så blir det här x upphöjt till 2. Är därmed x. Så tar jag med 3 fjärdedelar är lika med 0. Så vårt pi är 1 och vårt q är negativ 3 fjärdedelar. Ni kan skriva 0,75, men det är kanske lite svårare att räkna sen. Så jag använder blocktal istället. Så har vi x är lika med. Det är negativ en halv plus minus roten ur. En halv där i kvadrat. Så det här med negativ 3 fjärdedelar. Så har jag negativ en halv plus minus roten ur. Det är en fjärdedel plus 3 fjärdedelar. Har vi en fjärdedel plus 3 fjärdedelar, det blir 4 fjärdedelar. Då har vi 1 kvar där, plus minus 1. Eller 2 av 2. Kanske jag använder 2 av 2. Roten ur 4 av 4. Och då har jag minus en halv plus minus 2 av 2. Det är vårt x. Så x av 1 är lika med negativ en halv. Subtraherar med 2 halv. Är lika med negativ 3 halv. Eller negativ 1,5. X av 2 är lika med negativ en halv. Plus 2 av 2. Så blir vi 2 minus 1 är en halv. B. Vi ska dividera allt med 2. Så har vi x upphöjt till 2. Så tar vi med 10x. Är därmed 22. Är lika med 0. Så p är lika med negativ 10. Och sen q är 22. Så x är lika med negativ. Negativ 10 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 10 genom 2 i kvadrat minus 22. Då har vi x är lika med. Då är det 5 plus minus roten ur. Så har jag 5 upphöjt till 2, det är 25. Subtraherar med 22. Så har vi 5 plus minus roten ur 3. Det är vårt x. Så x av 1 är lika med 5 minus roten ur 3. Och x av 2 är lika med 5 plus roten ur 3. Naturligtvis ni kan räkna ungefär på den. Men jag ska inte göra det, ni får göra det själva.